마지막 공격입니다. 노려볼까요? 김주공의 땅골 크로스 세트입니다. 조나탄 링 5대0이에요. 5대0입니다. 야, 이걸 5대0까지 만들어버린. At home in their respective places right now, and this is Ricardo's debut as Ring runs in behind, and there's a chance for his first goal for the club. Chumingu has Gasso, Ring, and Ring finds the corner. Framåt här nu från Gustafsson. Så är det ett bra läge och där sitter reduceringen. Det är Jonathan Ring. Känner sig för här mot uppställt tecken. Kan man hitta emellan här? Romario, det är ett fint vägspel på gång och det är en chans och det är ett mål! Kalmar, vilket drömspel har Häcken ens haft bollen i matchen. Wollemark kommer, men hinner han dit? Gör han inte. Ut till Fröling. Det är mål! 3-0! Kalmar! Detta hyllning. Isak Jansson ser inte Jonathan Ring utan han sätter egen fart. Jansson, men här kommer Jonathan Ring och kan reducera och kan göra det iskallt mellan benen på Widell Zetterström. Viktigt. Facit Kalmar upp i en tvåmålsledning. Och dessutom mål för andra matchen i rad. Här kommer Ring. Fröling. Jonathan Ring och 2-0! Romario samlar upp. Jansson, och här kommer Ring med 1-0! Och det är Fröling som bygger upp det här anfallet när Jonathan Ring... Kanske kliva lite högre upp på sitt pressspel också. Här är fin, fin yta. Ja, här är det bra ytor. Här är det Ring på väg för Kalmar och då är det 1-1! Knappt haft bollen, nämnde jag. Nej. Passning upp till Jonathan Ring! Som är på rätt sida i 98 minuten! Axade med handen och så Ulvestad tar boll och spelare. Ramit av Nilsson får undan. Blomberg i ryggen på Karlström. Och så kommer det skott från Ring i mål. Djurgården 1, Sundsvall 0. Kujovic har alternativ. Stannar av lite grann. Jonathan Ring. Ja då. Han är mästerlig från den positionen. Kontrollerar matchen, men Sam Lundahl hade ju en halvchans där i alla fall att kanske kunna skapa någonting. Här kommer Ring i mål! Jonathan Ring 3-0. Ändå vidare mot Karlström. Nu är det Ring som har bollen. Ring går själv och Ring skjuter i mål! Jonathan Ring. Och jag vill ta och kläva framåt så att kommer ställa krav. Oj, den där bollen är fin från Najdarevic in i straffområdet. Det är Ring som är först på bollen och skjuter 1-1 för Djurgården. Bland försvarsfebrilant också. Det där är en bra boll av Bergkrot slagen till Jonathan Ring. Ring in i straffområdet. Ring accelererar och Ring gör mål! Vittri, Aslak Vittri får den här möjligheten för Djurgården. Söker Karlström. Kan Ring vända om och få skottläge? Ja, det kan han! Det är Jonathan Ring som ger Djurgården ledningen. Badji. Ring. Väljer att hålla i. Chilofya finns där! Ring skjuter i mål! 2-1 för Djurgården! Då är det istället Karlström och Radetinac in. Kadewere. Där kommer skott från Ring i mål! Jonathan Ring 2-0 Djurgården! Men Jon Jönsson springer bort sig igen och det öppnar upp sig för Karlström som hade skottläge, släppte mot Ring istället. Ring och skjuter mål! Höger sida. Solheim emot, här kommer Ring med bra fart. Kommer till skott också, det är riktigt tjusigt! Jonathan Ring, 2-0 Kalmar! Jo.
Cholau, Zach Pekidis upp mot Ring. Jonathan Ring tar sig förbi. Ring gör mål! Det är 1-1 Kalmar. Ring med fart. Ring går själv på utsidan. Ring med sitt andra i matchen. Det är 2-1 Kalmar. Batanero. Herman Hallberg. Fram till Ring. Kan Ring avlossa skott. Han har en fin vänster och där sitter det. 1-0 Kalmar. Och det är Jonathan Ring. Smael är den som åker på en varning. Här kommer den. Martin stannar kvar. Romario kommer inte åt. Här kommer skottet för Jonathan Ring. Och det är 1-0 för Kalmar. Återigen ett hörnmål. Det är långt upp mot Jonathan Ring. 1-0 skjuter Jonathan Ring. Lossar skott här. Och det är 2-0 av Jonathan Ring. Innan han går ut för att möta duellen med Kjartansson. Ja, det där var ju lite tveksamt ingripande definitivt från Hege Johansson. Och sånt som kan sätta lite grillor i huvudet på... Men ja, det är ju självklart att spelaren har ju allra största... kan ju påverka och säga jag har ingen lust att åka, säg nej. Nej, exakt. Och tvärtom framförallt. Ja, ja, jag vet att jag har en trasslig axel, den kan jag sköta om. Över bollen, det borde han inte ha gjort. Kontringsmöjlighet för Kalmar. Ring tar sig förbi Daniel Johansson. Och Ring kan göra 1-0 för Kalmar. Solheim, rakt på domare Glenn Nyberg. Ring, Elm. Och så är det kvitterat! Jonathan Ring, vilken vacker chip! Bollen från Ismail till Måns Söderqvist. Och här, för Jonathan Ring, ska han skjuta sitt första allsvenska mål nu? Ja, han gör det!